Patrik Ekwalls bortglömda karriär. Därför slutade han som barnskådespelare. Någonting på gång. Han är en av landets mest kända sportjournalister. Nu har Patrik Ekwall dessutom släppt sin första skönlitterära bok. Men han hade en helt annan karriär innan han kom in i TV-rutan som reporter. 58-åringen avslöjar att han under en tid var barnskådespelare. Det var skithäftigt. Men det var ett tag sedan, säger han i Efter fem. I fredags var Patrik Ekwall, 58, kvällens gäst i TV4s aktualitetsprogram, Efter fem. Han var bland annat på besök hos programledaren Anna Brolin för att prata om sin nya bok, Kattfisken, ett modern spänningsdrama. Det är Ekwalls första skönlitterära bok. Tidigare har han skrivit, svårare. Ekwall, vill du så kan du, och En dag dog Hanna, alla andra dagar levde hon. Den sistnämnda boken handlar om hans fru Hanna, 39, som gick bort i bröstcancer i februari 2021. Ekwalls tidiga karriär. När Henrik Alsterdal går igenom Patrik Ekwalls liv i Efter fem, vilket programledarna alltid gör när det kommer en gäst, berättar han någonting som få kanske känner till. Visst att Ekwall synts mycket i rutan som sportreporter och i andra tv-sammanhang genom åren. Men nog hade många glömt bort att han även blev känd redan som 11-åring när han gjorde rollen som Harry i SVT-serien Rädsla, som sändes 1979. Hans rollkaraktär hittar ett lik i en grannträdgård. Trovärdig insats och jag tycker du är dig lik dessutom, säger Alsterdal efter att ha sett ett kort rörligt klipp från serien. Patrik skiner upp när hans korta skådespelarkarriär kommer på tal. När man har kommit upp i min ålder är det alltid roligt att blicka tillbaka. Bilderna från min skådespelarkarriär, när jag såg dem för ett tag sedan, då gick den här serien på SVT på någon arkivsajt, så slogs jag framför allt av att jag är så himla lik min yngsta dotter Tindra. Där är jag 11 år och hon är 10 idag, säger han i programmet. Han berättar mer om insatsen, bland annat om varför det inte blev några fler roller, trots att han egentligen hade möjligheten att fortsätta. Jag spelade in En sommar i Malmö. Det var häftigt. Jag fick erbjudanden om att göra fler grejer, spela en roll på Stadsteatern i Malmö, men då sa jag, men vad fan, då är det ju fotbollsträningar, så då ville inte jag, förklarar han. Anna Brolin, du valde fotbollen. Det gick ju så där med fotbollen kan jag säga. Men jag hade någonting på gång där, med skådespeleriet. Minns du vad du tyckte var kul med skådespelandet? Ja, pengarna. Nej då, jag tyckte att det var jätteroligt och jag blev väl omhändertagen. Emmy Storm var min mamma i filmen. Hon var också känd som Emils mamma i filmerna om Emil i Lönneberga, så det var ju väldigt stort. De var väldigt hjälpsamma. Jag tyckte att det var superkul. Vi spelade in i Limhamn, strax utanför Malmö. Det var skithäftigt. Men det var ett tag sedan, konstaterar